Starten har gått. Snabb start från nummer 3 Made före storfavoriten 4 Gulfstream Tiger. Sedan följer 1 Hot Bagatell, 5 Dane Bell. I ledning 3 Made före storfavoriten 4 Gulfstream Tiger. Vid rail nummer 1 Hot Bagatell, sedan nummer 5 Dane Bell. 3 Made längden före nummer 4 Gulfstream Tiger, sedan 1 Hot Bagatell, 5 Dane Bell. Nummer 3, Made med 4 Gulfstream Tiger på utsidan. Där bakom 1 Hot Bagatell och nummer 5 Dane Bell. In på upploppet, 3 Made med 4 Gulfstream Tiger på utsidan. Nu har favoriten tagit ledningen. Nummer 4, Gulfstream Tiger före nummer 3, Made. Storfavoriten är första mål, nummer 4, Gulfstream Tiger.